Denna genomgång beskriver övergripande hur du administrerar personer i nya HSA Admin. För att skapa en person högerklickar du på den enhet som personen ska skapas under och väljer Skapa och Person. Ange personnummer eller samordningsnummer i översta rutan och klicka på knappen Hämta uppgifter för att hämta personens namn och vissa andra uppgifter från befolkningsregistret. Klicka sedan på knappen Skapa person. Personen skapas och det flyttas direkt till vyn för att redigera personen. Mer information om hur du redigerar en person kommer snart. Om personen saknar personnummer eller samordningsnummer väljer du istället person utan personnummer. I så fall ska personen identifieras med pass eller i undantagsfall med nationellt ID-kort. Fyll i de obligatoriska fälten som är markerade med röd stjärna. Notera att vissa fält har formatkontroll. Till exempel måste passnummer inledas med tvåställig landskod och sen siffror. Annars visas ett rött utropstecken och en beskrivning av felet. När alla uppgifter är ifyllda klickar du på knappen Skapa person. Personen skapas och det flyttas direkt till vyn för att redigera personen. Redigera vyn för person visas direkt när du har skapat en person. För att redigera en befintlig person kan du söka upp personen via enkelsök eller detaljerad sök. Du kan även bläddra dig fram till personen i trädet under Mina enheter eller Hela HSA. När du hittar personen högerklickar du och väljer Redigera och person. I vyn Redigera person är fälten grupperade i olika avsnitt, så kallade paragrafer. Överst visas paragrafen Personuppgifter som innehåller grundinformation om personen. Alla paragrafer har en rubrik som beskriver vad de innehåller. Till exempel paragrafen Kontakt innehåller kontaktuppgifter för personen som till exempel direkttelefon och e-postadress. Längst till höger visas genvägar som är snabblänkar till de olika paragraferna. För att flytta en person använder du funktionen Memorera. Högerklicka på personen och välj Memorera. Du kan memorera flera personer eller andra objekt för att sedan flytta alla samtidigt. Menyvalet Flytta hit tänds upp när man har memorerat ett eller flera objekt. Klicka på menyvalet Flytta hit på den enhet dit objektet eller objekten ska flyttas. Ett fönster öppnas där man ser de objekt som är memorerade och kan flytta dessa. För att få veta hur du lägger till en person som medlem i ett vårdmedarbetaruppdrag, se informationsfilmen som handlar om vårdmedarbetaruppdrag. För att veta hur du lägger till en person som administratör, se informationsfilmen som handlar om organisation, enhet, funktion. För att ta bort en person, högerklickar du på personen och väljer Ta bort. Du måste alltid bekräfta borttaget för att säkerställa att det inte har blivit något fel. Innan borttaget sker kontrolleras om personen är HSA-administratör, om personen är utpekad som verksamhetschef för någon vårdenhet, om personen är medlem i något vårdmedarbetaruppdrag eller administrativt medarbetaruppdrag. Skulle något av detta vara fallet visas ett felmeddelande och personen tas inte bort. Du måste då först rätta till det som har blivit fel. Det vill säga, ta bort personen som HSA-administratör. Var personen är administratör kan du se i paragrafen Administratör. Ta bort personen som verksamhetschef från den eller de vårdenheter som personen är angiven som verksamhetschef för.
ta bort personen från det eller de vårdmedarbetaruppdrag som personen är medlem i. Detta kan du göra direkt under paragrafen vårdmedarbetaruppdrag. Ta bort personen från det eller de administrativa medarbetaruppdrag som personen är medlem i. Detta måste göras i gränssnittet HAU. Om personen har ett SITS-kort genomförs automatiskt en kontroll av om personen också har giltiga SITS-certifikat. Om det inte finns giltiga certifikat tas personen bort. Om personen däremot har giltiga certifikat kommer nya HSA-admin att sätta slutdatum till aktuell tidpunkt och personen får en röd symbol med streck över. Menyvalet Ta bort visas inte längre på personposten. Här bör du som administratör ta kontakt med korthandläggaren eller din SITS-förvaltning för att säkerställa att de avregistrerar både SITS-kort och certifikat för personen. När detta är gjort kommer personen automatiskt att tas bort ur HSA inom ett dygn. Tack för att du har lyssnat.